Hej hej, tjena, välkomna mina små valpar. Idag ska vi fortsätta med Troopville, staden som alltid sover. Och vi hade på gång lite grejer. Vi ska expandera. Vi har 16 barn, 55 vuxna, 12 studenter. Vilket blir, kommer födda sig till barn som hette Deller. Och vi ska expandera runt det här området här. Här ska vi ha en quarry och lite mer farmar och sånt där. Här kanske vi sätter ut något mer. Vad har vi här? Till crop field. Bönor där. Och late spring. Det känns som vi behöver lite mer farmers, va? Ska vi se vad de håller på att bygga på just nu då. Just det, de håller på att bygga upp det här sen branden här. Mm. 8 av 96 gravar på gravplatsen. Och hur ser det ut med våra tillgångar? Vi har mycket log. Bra, helt och... Eller bra är det inte, men vi har firewood. 200. Och jag tänkte bygga en ny quarry, men jag menar fortfarande mer än hälften av sten kvar i den här. Så det behövs inte riktigt. Herbs ser bra ut. Vad har vi här då? Hide coats. Massproducerar vi. Vi flyttar över så vi har 300 hide coats. Och 400 herbs här. Iron tools har vi med massor utav. Flyttar över så vi har 100 här. Oj! Jag missade helt den här traden här. Sånt att det hade kommit någon. Så, nu har vi fått upp allting här. Hur ser det ut med... Firewood is low, som vanligt. Kan sätta ut lite mer områden här att... hugga ner. Hur ser det ut med... hur folk, vart folk jobbar. Helt okej. Det är också helt okej. Helt okej, helt okej, helt okej. Ser ändå rätt bra ut. Ja. Så, okej. Vi sätter ut ett till hus här. Där är vi där. Och när vi har fått upp lite sten kan vi bara uppgradera till stenhus. Som gör att, ja, de håller värmen bättre. Än vad trähusen gör. 20 av 20, 20 av 20. Ja, det verkar som man har flyttat över allting hit. Nej, det är inte alls det. Jag bara skojar. Det är mitt i vintern, det är minus 7. Vi har bra med mat. Vi har bra med trä.
inte så mycket firewood. Just det, vi har fått upp våran town hall ja, sist här med. Här kan vi se vår produktion. Både på ett år producerat och använt. Vad vi har, och vi har graphics. Här kan vi se till exempel populationen går neråt. Det vill vi ju inte. Mat är väl det viktigaste, att det håller sig över en viss mängd hela tiden. Firewood här ser vi. Där fick vi massa firewood. Jag vet inte riktigt varför. Jag menar, hur många sådana har vi? Vi har en, två och tre woodcutters som ska hugga till firewood. Oh! Har du med dig kycklingar? Mhm. Det skulle du kunna ta. 400. Hur mycket får jag för det? Oj. Okej. Nej. 70. Overpaying by 50 units. Så, kycklingar. Nice. Okej, okay, ska vi se. Då ska vi sätta ut en pasture till, va? Ut den. Bönor, bönor. Okej, sätter vi cabbage där. Wheat. Pepper. Det kommer bli jättebra kombination. Och vi kommer säkert få upp våran hälsa. Oj, till mer än 4. När vi fått upp mer cabbage och mer kycklingar här. Sätter du ett till hus här nere. Builders behöver vi inte ha 7 utav. Ska vi se. Det går rätt snabbt man har så många bilder, så det är bra. Perfekt. Och vi ska ha våra kycklingar här. En av 46. Jag kan dra ner den lite grann. En av 15 till att börja med. Firewood is low. Som det alltid är lågt. Oj. Så. Nu har ni att göra.
Ja, jag har höjt, fått upp våran matgräns. Ska aldrig sluta producera mat. Tiotusen. Fortsätt producera mat. Perfekt. Kan även fortsätta kolla här. De bor där. De bor där, de bor där. De bor där, de bor där. De bor där och de bor där. Mycket bra. Nu får vi mer firewood då. Fyra av tre. Nej, tre av tre. Oh, en trader till. Wool coat. Nej, det är inget som vi behöver. För har vi över 100 stored tools? Ja, det kanske är... Det är inte iron tools längre vi gör, utan vi gör ju steel tools, va? Inte så. Om vi flyttar över 60 utav dem hit. Jag för mig att vi har en som gör kol, och en som gör iron, och en som gör iron. Han gör steel tools och han gör steel tools. Så är det. Vi måste producera steel tools. Och vi ska väl kanske börja producera mer utav hide coatsen med. Jag tänkte göra en liten till pasture här. Två av 20. Förökar sig där. Det är bra. Oj, vi har inga herbs kvar. Ändå har vi inte fått något träd. Det måste vi ju arbeta på. Oj, vad mycket sten vi har. Vi börjar faktiskt... Den här gatan till exempel. Skulle ju tjäna på att ha stengata. För det är mycket folk i rörelse här hela tiden. Då uppgraderar vi den. För vi har stenen att göra det. Mycket bra. Varför har du inte flyttat över några iron tools för? Eller vad säger jag? Steel tools. Jag vill ha 60, har du inte flyttat över någonting? Very naughty boy. Very naughty. Naughty, naughty.
Vi går in i en höst till. Vilket betyder att vi borde hugga mer träd. Fundera på... Jo, vi ska sätta ut den till... Foresters Lodge här nere. Eller ska vi sätta den här nere kanske? Nej, vi sätter den här nere. Som bara kommer... För grejen är att de här Forest Lodge måste vi ha här för att ja, gatherers hittar mer mat när de samlar ihop mat här inne. Se om vi kan linea upp den här. Det blir en rak väg. Oj. Ner där, ner där. Nej, kan jag inte. Svårt. Där. Oj, en till sån här. Vad har du då? Har du träd eller? Du har bara mat. Okej. Nu känner jag att jag har så mycket cash och grejer så att jag vill lägga en order på. Vi vill ha. Vad vill vi ha för något? Äpple vill vi ha. Just once. Äpple. Även om det är dyrare så vill vi ha det. Kom tillbaka snart. Är du gullig? Tack, tack. Okej. Vart var vi nu? Vi var här nere. Ja, som sagt. De här har vi som sagt. Vi har ju Forest Lodge här som hugger och planterar. Men det är för att Gatherers Hut ska ha hitta mer svampar och allt vad de hittar. Bär och svampar och lökar och allting hittar de när det är en stor skog runt omkring. Men det här som vi ska bygga här ska vi bara ha för att ja, plantera träd och hugga ner dem igen. Med det sagt så tar vi bort allting här. Då menar jag allt. Så. Ja. Firewood is low. Firewood is low. Sten är lågt också. Men kolla här. Vi har en stenväg. Vilket gör att de går mycket snabbare på den nu. Mycket bra. Vi ska även ha en stenväg här nere sen. Så fort vi har fått upp våran sten vi kan faktiskt ta öka på våra stonecutters. Som vi har massor med laborers nu. Vi har råd att expandera så folk kan flytta ut. Vilket är bra. Fortsätter du bygga ner här. Och vi ska även bygga ett boarding house snart för att känslan som jag har att snart kommer det komma nomader som också blivit utfrysta från sina samhällen som kommer vilja bo hos oss. Så då behöver vi en sån här tillfälliga hem så att de har någonstans att bo under tiden. Jag kan faktiskt ta och börja bygga den här redan nu. Får vi pausa den några sekunder så att de hinner få upp det här. Okej. Forces Lodge. 4-4. Nytt hus. Och folk flyttar in i den direkt. Mycket bra. Ja, vi ser. Direkt kom de nomaderna här. Vart ser man dem då?
är nomad. 9 nomader vill flytta in hos oss. Ja, det får ni. 9 stycken. Och då har vi direkt då 9 stycken som är utan hus. Men vi har 4 builders som hoppas jag kommer sätta igång med det här direkt nu. Oj, här har vi något också. Händer mycket nu. Woolcoat. Nej, det är inte så intressant. Please come again. Thank you very much. Vi har så många. Nu när vi tog in 9 stycken så har vi så många så vi kan öka på allt det här. Miners. Stonecutters. Vad kan vi mer ha? Woodcutter. Forester. Är det den som är låg kanske? 8. Fishermen, gatherers, herdsmen, farmers. Sådär. Okej, nu är de builders. Är tydligen sånt som gör vad jag trodde laborers gör, men de är ute och gör allt möjligt. Så att de hoppas att de inte dör, de här nu som behöver hus här. Kan försöka klämma upp en tillbyggnad här. Vi får se om det här antalet här uppe är 9 här, om det sjunker nu när det blir vinter som de inte har hus. Kom igen, bygg snabbare. Ska vi se om den här funkar igen då. Increase priority. Ja. Åtta, jag tror någon dog. Nej, det var någon som dog av ålderdom. Rasher. Och Spencer dog av ålderdom. Där, det verkar som att alla mina nomader kom in i hus där ändå. Det är bra. Och går det för våra kycklingar? 9 av 15. Skulle kunna ha en till liten pasture här faktiskt. Mer kycklingar i. Firewood is low. Jo, vi vet. Så. Här är vi den uppe nu. Det är liksom som ett litet vandrarhem kan man säga. Folk kan bo. Om de inte har några hus så kan de flytta in där. Precis vid lilla strömmen här som går igenom. Jättemysigt. Har ni några tips också, ni som kollar? Har ni några tips på hur man kan öka firewood? Jag menar, jag hugger ner... Oh, vänta en sekund. Jag håller på att hugga ner hela tiden. Warm coats. Vi är inte så. Vi vill ha warmcoats snart när jag fått får och sånt. Men det är inget som vi vill ha direkt. Tack, nej. Hur vi kan öka på våran firewood. Jag menar, jag gör allt. Jag har 3 stycken woodcutter. Jag fattar inte. De ligger i områden som har mycket trä. Är det så att de behöver ligga närmare där folk bor? Eller varför är det så dåligt med firewood hela tiden? Det får ni gärna förklara för mig. Ni som vet.
split på den. Så. Går ju bra det här. Jag tror att... oj. Behöver en till stockpile här, ser jag. Tar vi dem. Där har vi stockpile. Ja, oj, vad mycket. Nu har jag ökat på våran stonecutter och allt det här. Vi har massor med järn nu. Det går ju som smårt, vet du. Kan ju börja bygga lite stonehouses här. Två första stonehouses. Stonehouses. Stenhus. Svenska ska jag prata. Jag måste lära mig det. Jag är van vid att använda mina slang. Och mixa ihop svenska och engelska. Ah, ja, så där. Jag tror vi sätter punkt där för dagen. Vi har fått mycket gjort. Vi har gjort en beställning. Vi har fått kycklingar och allting sånt där. McNuggets. Till folket. Friterade små söta små gula kycklingar. Läggs i friterande bad direkt. Mm. Okej. Vi säger så länge. Härifrån Troopvilles torg. Vi ses nästa gång. Ha det så bra. Ah, jerken. Vad jerken.